15 60 och 14.09. 12.138. Jag ska bara skriva den. 138 miljoner och 115 000 och sen 30 är en produkt av tre primtal. Vilka? Så om jag tänker så här, om jag kan faktorisera den med 10 först här, då den här försvinner så har jag 13 miljoner 821 503. Och jag hoppas att den här är redan primtal. Ni får titta därför att här kan jag faktorisera i primtal. Så om den här är primtal och det här är primtal, det måste vara den här är primtal. Varför det? Därför är produkt av tre primtal, helt enkelt. Så om jag har två, det måste vara den här är också primtal.